brukar ha någon slags bakgrundsmusik i vissa fall. Som kanske lite början och slutet. Finns någon favorit? Fast det någon som... Nej. Eller? Nej, det skulle vara Ekorn satt i graven. Ja. Som Lars Omarsson skrev en gång. Ekholm satt hos grannen skulle kolla skatter. Det tyckte jag var roligt. Ekholm satt i granen skulle skala kottar. Fick han höra barnen, då fick han så bråttom. Hoppa han på tallegrin, stötte han sitt lilla ben och den långa ludna svansen. Vi är nu på hemlig ort i Sverige. Jag säger att vi är mitt i trakten av Mälardalen någonstans. Och här ska vi göra en intervju med en man som gjort väldigt mycket för den litterära kulturen i Sverige och mycket för det dolda, framförallt för oss med fantaster. Och kännare, så är det en njutning i tillvaron att kunna läsa och beundra dina alster. Bengt Sahlberg. Det är jättekul att få komma hit och få träffa dig. Jag förstår det. Hur kom du in i Svenska med? Jag skrev ett brev och sen har jag fortsatt. Till Lasse Omarsson som var chef. Den här varianten. 61. Ja. Och där, det är första gången jag ser ditt namn i Svenska Mad, eller Mad ja, som det hette först. Och det var då nummer 6, 1961, där du då gör om Rydbergs Tomten till Vanten. Och sen gjorde de Frödings, det var Fest bort på vägen. Det var dans bort i vägen. Det var dans, det blev fest bort i vägen här. Ja, det blev det. Jag ska visa det för er. Men det här med Hörnlands hylla, det var någon annan som var i farten och vitsade till det hela. Ja, det är väl Lasso som Lasso, ja. Han gjorde ju mycket själv, men han överlät mycket på mig. Ja, det förstår jag, för han kunde inte engelska så mycket som han borde. Nummer 3, 1963. Och jag tittar in här och jag tittar ordentligt in här och då ser jag en sak här inne. Nu är det väldigt liten stil så jag tror jag läser för dig här. Men här står det att redaktör här, det var Lasse Månsson. Och sen ansvarig utgivare Rolf Jansson. Men sen står det redaktionssekreterare Bengt Sahlberg här. Och det är första gången som ditt namn dyker upp här in, så att säga. Och det, ja. Och det är väl som du säger, det här visar då det här att Lasse var inte så bra på engelska, men det var din stora roll i det här sammanhanget att översätta och vitsa till lite grann. Nej, det var inte så. Jag var redaktionssekreterare, ett jobb som inte passade mig. Detta var 63 och ja. Måste vara fantastiskt för dig på ett sätt för att du hade
du hade en period där först så kom ditt namn in i tidningen här i samband med dikterna här. Och sen hamnade du på, lite på första redaktionssidan. Och sen när jag tittar igenom tidningarna, de här 309 utgåvorna som gavs ut. Mm. Så jag kan hitta ditt namn i ungefär 250 sammanhang. I början, eller redaktionssidor, eller plojbilagor, eller klisterbilagor. Så du har räknat? Ja, visst. Ja. Och här ser jag ett kryss. Jaha. Här uppe. Ser du här? Sitter upp. Jo då. Jag minns det mycket väl. West Side Story blev istället. Ja. Ja, vad fan ska man göra? Jag tycker det är jättebra. Det är inte mycket mer att säga om det. Jag har väl försökt att fylla pratbubblorna med dumheter som blir lite roliga om man läser om baklänges och upp och ner. På den tiden fick man använda ordet neger. Absolut. Det är väldigt, väldigt tydligt här kan jag säga. Det var därför jag sa det. Minns du inte frukostklubben? Jo, på radion. Sigge Cirkus var ju på TV. Ja, det var ju barnprogram. Då var jag för stor. Jag tror jag har gjort David Berg historier också. Med åker med läsarna. Det här är en textfri historia. Den har nog jag översatt. Mads inträdesprov till högre skolor. Ja visst. Den är fantastiskt kul. Jag minns inte ett ord av vad som står här. Men jag minns att jag måste erkänna mig skyldig. För du skriver i slutet där nere. 5879 sökande till en högskola i Skåne och 2% blev godkända. Ja, men det är ungefär som det är idag, va? Det var fan vad jag var produktiv. Från ungefär 76 eller något, 75-76. Då var det en man som inte kunde mer än, kanske 6 ord på engelska. När Lars Olsson slutade av okänd anledning. Det finns en serie i den där som Boven tecknade och där står det att du skrev texten. Det är möjligt. Låt oss se. Här. I början. Tetsimus. Ja visst. Ja, då har jag väl gjort det. Jag kan inte säga att jag minns ett dugg av det. Nej, det är naturligtvis den där. Ja. Vi hade tur, i alla fall tur med vädret. Är det den som, ja. Ja, det är som de visar ungefär vart 6 år på tur. Och de här, vet du. Ja, det är Dave. David Berry, brukar jag kalla honom. Och det har jag gjort massor. Mm. Mm. Det var inte alltid särskilt roligt. Men han var inte rolig på någon sida Atlanten, den gubben. Ja, det gällde ju att fylla tidningen med något också. Något som var tillräckligt dumt. Det fanns väl något. Naturligtvis, inte bestämmelser, men ett slags redaktionell överenskommelse att det skulle vara amerikanskt förstås alltihop. Mm. Men vi började lätta på det där. När någon blev inspirerad så blev det en medartikel av det. 367. Burk där som står på framsidan. Ja. Är det svenskt?
Det är typiskt svenskt. Ja, det är det. Ja. Så man måste ha gjort omslagen lite. I början också kanske. Ja, yeah. Ja, då förstår jag. Jag är så imponerad av allt jag har åstadkommit. Så jag håller på du. 60-talet avslutas med en raritet. Så? Vill jag säga. Plansch? En lång raritet. Eller Sverigekartan? Ja, det var det. I nummer 4 april 1969. Vad var upphovet till kartan? En dum idé. Ja. Vi gör en Sverigekarta och jävla småortnamnen. Ja. Ja, det var inget annat. Någonting ni tyckte att det var bristande geografikunskaper bland de små barnen på den tiden. Ja, det är bara 2% som blir godkända. Ja. Jag tyckte du satte fantastiskt namn på Mälaren här. Det kallade du för Sunlight Träsk. Jaha. Det var ju råd Sunlight och lortade ju ner våra sjöar. Lasse O stod själv i kiosken där och Alfred ville köpa någonting. Och så hade någon reklam för kartan och några andra. Ja. Det som dök upp i nummer 6 1971. Det var Svenska Mäts världskarta över svenska fåglar. Jag skrev det först. Och sen gjorde han teckningen. Ja. Tandgnisslan. Det är roligt. Ja. Herregud, vad rolig man har varit. Vad är detta för någonting? Ralph Naders plånbok. Ja. Det är historia här. Amerikansk historia. Ralph Nader, det är ingen jävel som kommer ihåg honom. 1972, då var det dags igen. Då påstår jag att du gjorde en djupdykning inom fiskologin. Lätta grejer. Ja, men det här, de är ju fantastiska. Jag menar, det måste ha skrattats hysteriskt åt en del saker i det här. Vi skapade var för sig. Jag skrev och så kom det någon och ritade. Det är fina illustrationer. Ja, den där stråvassare. Ja, han var bra på orden. Bluddra. Här är det inga accenter på latinet, för då hade jag sagt till att ta bort dem där. 1973, där skrev ni om Alfred E. Neumann Fan Club Sweden. Jaså. Där direktören för den här fanklubben, han heter Hugo Massek. Jaha. Det här namnet Massek, var kommer det ifrån? Jag har sett namnet i Göteborg. Det fanns ett skrotupplag som hette den här. Han kanske hette Ivan Massek eller något sånt där. Men min Massek var först. Om man nu tittar på redaktionen i det här sista numret här, där står Kjell Ståhl där. Ja. Han var redaktör och ansvarig utgivare. Och sen står Bengt Sagberg där. Ja. Det var ni två som jobbade med det här in på slutet. Så. Ja. Ja, han gjorde väl mer av det tekniska och jag skötte jobbet. Ja, jag tror att jag måste erkänna på alla punkter och på ett livstidsstraff för det här. Stötte han sitt lilla ben och den långa ludna svansen.